Hur ser framtidens utställningar ut? Hur kommer museibesökaren att ta till sig lärande och kunskap? Kommer den analoga utställningssalen ersättas helt och hållet av digitala rum? Eller blir den fysiska platsen kanske viktigare än någonsin i vår allt mer skärmberoende värld? Och vilken roll kommer AI att spela i det här sammanhanget? Här idag för att ge oss sin syn på de frågorna är Johan Eckerud. Han är vd för konsultfirman Expology som de senaste 15 åren har specialiserat sig på just utställningar och upplevelsearkitektur. Varsågod att börja och välkommen ska vi säga. Ge honom en applåd. Tack så mycket. Nu ska vi se, hörs jag bra? Skönt. Exakt, jag ska berätta om framtidens utställningar och det är ju enkelt. Nej, det är inte. Jag tänker säga, vi har tagit med lite tankar och nedslag ifrån både virtuella och fysiska rum som vi jobbar i. Vi liksom, de två delarna är med idag. Och det här, vi kommer liksom röra oss mest när det gäller kanske de teknologiska framstegen och när vi kan plocka in det i utställningarna. Hur tänker vi då? Hur har vi tänkt liksom lite tidigare för att få det här att fungera? Lite annat om jag hinner med det också kommer med. Men nu kan man tro att jag har kopierat Katarinas presentation lite grann, men det har jag inte gjort. Men ändå så känner jag så här att först så vi gör det lite enkelt tänkte jag så här med en snabb leverans. Vad säger AI på frågan? Ja, det är ju liksom avancerad teknologi. Det är augmented reality, virtuell verklighet, interaktiva, immersiva upplevelser. Det kommer vi göra framöver. Mm. Ja visst. Mångfald, hållbarhet, globalt perspektiv. Reflektera över samhällsutmaningar, kulturell mångfald. Ja, det kanske vi kunde räkna ut lite, tyckte jag nog. Men ändå, det intressanta är det svaret vi får när vi ställer frågor till den här AI-boten. Liksom, så att de kommer ju bli ännu mer bättre, de svaren. Men det är ju svårt att veta vad som händer. Och då lägger vi in en liten backspegel. Tittar tillbaka de här åren, precis när vi hade pandemin. När det blev stängt och vi liksom började bli digitala och skulle ut med allting. Vi måste tillgängliggöra. Vi måste liksom få besökarna ändå till oss och ta del av det här. Här, jag ska inte rabbla upp allt. Ni vet ju mycket väl, men ändå lite exempel. Nu spetsar vi in det på utställningarna. Liksom, och audioguiderna kom bort. Interaktionen ska vi inte ha något direkt. Den måste vara kontaktlös. Vi liksom begränsar antalet besökare om de ens kom. Trånga utrymmen, när kan vi inte ha? Vi måste liksom, passaget tar vi bort. Liksom. Nu tänker jag i det här perspektivet att vi formger och utvecklar utställningarna nu. Hygienaspekten växte. Virtuella visningar kom liksom fort. Vi måste kunna ta hand om dem i sådana visningar. Förköp kom dit. Liksom, och likadant så kom slotttider var något nytt som började introduceras här och liksom började användas. Full fart, vi boostade onlineaktiviteter och digitalisering som sagt var. Och så fanns det här också, kommer de tillbaka besökarströmmarna egentligen? Resandet sjönk ner till noll i princip. Vi har ju sett bilder tidigare. Skulle liksom miljöfrågan göra att vi nu började ta tag på den på allvar? Och det också skulle hämma om vi flyttade oss mer framöver. Jag säger det igen, det här. Var det här det nya normala? Ja, det var det nog, trodde vi faktiskt då. Om vi går till idag då, hur tänker vi nu? Ja, men nu är liksom det digitala rummet kompletterar ju det fysiska och vi liksom, de jobbar ihop jättebra. Och vad liksom fick vi med oss liksom ifrån den här tiden som flyger idag? Ja, vi har ju slotttiderna, det är ju blivit jättevanligt med slotttider. QR-koder, de tyckte vi inte alls om innan pandemin. Nu liksom är det 10 gånger om dagen man använder en QR-kod. Det är liksom jättebra. Interaktion. Alla vill ha taktila grejer och liksom, det är ju toppen. Vi har liksom flyttat oss tillbaka och jag kommer tillbaka. Alltså, ja, vi glömde liksom det här ganska snabbt. Resandet är på väg tillbaka också där vi sett i en graf här. Så att om vi då fokuserar på det här med fysiska rummet, alltså den fysiska utställningen, vi har det virtuella rummet, eller den digitala utställningen kan vi säga. Jag väljer att säga det virtuella rummet här.
Hur har jag kommit fram till de här sakerna som jag ska berätta om? Och då tänkte jag så här, det är ingen forskning. Det här är liksom, jag tänkte så här, jag samlar ihop de som jobbar hos oss. Vi har 13 personer som utvecklar utställningar och har gjort det i 10 år på olika sätt. De har massa så här projekt, stora och små. Så lyssnar jag med dem. Vi kör en liten workshop så får jag lite bra lappar att titta på. Så det är liksom min grund till det här. Så jag har liksom stoppat fingrarna i jorden lite där vi står och känt efter. Och vad ser vi då här? Det är klart att tittar man på virtuella utställningar. Ja, jag vill ju inte kalla dem utställningar egentligen. Det här är ju liksom webbplatser mycket idag. Som liksom, det kan vara en 3D givetvis man går runt eller en 360 ska vi säga och tittar. Men man interagerar inte liksom du känner ingenting, det är ingenting, det reser sig inte på huden, någonting. Och det är inga samtal, du sitter själv kanske framför mobilen eller datorn. I bästa fall ett VR-sätt. Det här fyller sin funktion. Det är oändligt många besökare vi kan träffa. Superbra. Vi kan förbereda besöken. Jättebra. Vi kan ha efterarbete, skolprogram. Vi kan ha fördjupningsmaterial. Och det är extremt faktiskt en väldigt låg kostnad per besökare. Att jobba med det här. Det här tror vi kommer absolut fortsätta på den här nivån. För många som går in här, de har den digitala nivån att det är lite lagom att gå in i. Och klicka och rulla och titta och förbereda sig. Men vad kan vi göra mer? Ja, om vi tittar på de här liksom tekniksprången eller det som har hänt och händer. Ja, men liksom vi ska ha VR. Det här började för 10, 12, kanske 15 år sedan så här. Och sen kom det här med metaverse. Det kommer bli jättestort och vi ska vara där inne. Och det vet vi inte än om vi kommer vara där inne än. Liksom. Facebook och Meta Platforms har ju satsat hur mycket som helst. Nu har de ingenjörerna och utvecklarna sprungit till AI. För det är ju jätteviktigt liksom att de är med i det här racet. Så metaverse används lite mer i bolaget. Men ändå, det här säger någonting om att vi mognar ju liksom olika teknologier och gör att vi kan kliva in i en mer 3D-värld i utställningsupplevelsen virtuellt. Det har vi kunnat en tid, men vi ser liksom, vi har gjort lite projekt kan jag säga för kommersiella företag i Sverige där vi har liksom testat det här och ser att här kan vi använda absolut lite liknande metoder som vi gör i fysiska rummet. Här kan vi få till interaktion, vi kan få till samtal mellan personer som är inloggade samtidigt som avatarer, det låter jättetråkigt. Men ändå, liksom, vi kan prata med varandra där inne, interagera. Vi kan få en viss interaktion som sagt, va? En viss interaktion ändå. Men mycket mer än den här 2D-webben, liksom utställningen på nätet. Här kan vi göra mycket mer. Men det här blir till en mycket större kostnad. Och det här är ju inte för alla. Du måste ju liksom ha förberett dig och vara beredd kanske att vi är sett hemma. Det är liksom inte alla som har det då. Det är inte spritt sig på det här sättet. Det kanske det gör snart. För dem är det här väldigt bra, tror vi. Det tror vi det finns någonting att göra och utveckla. Vi kliver vidare och... Ja, här har vi lite det som lite idé, så som vi jobbade med det företaget, alltså att vi klev in och byggde en värld för alla dess anställda globalt där de kunde interagera med varandra och jobba. Men alltså, och då är man ju inte beroende av väggar eller någonting. Det är helt öppet att designa och att forma i de rummen, vilket är otroligt spännande också. Ganska svårt och intressant. Okej, vi kliver in i det fysiska rummet och det första... Alltså den fysiska utställningen, det som vi har här utanför oss och vi har, de ligger på rad här, museerna. Då tror jag, vi tror liksom det här sker en klart ökad konkurrens för museerna och för utställningarna. Det kommer liksom ett hårt angrepp ska jag säga. Liksom så här, vi ser de här immersiva som liksom åker runt och liksom kom in till oss, betala mycket. Ja, det är ganska dyrt också. Så en familj som satt på bussen som skulle av och in där. Nu skulle de i och för sig på andra besök också här. Vad bra. Men det här tror vi ökar. Man liksom hittar ett koncept. Man har pengar, man har en bra budget. Och man bygger en attraktiv förpackning. Och sen kör man runt det. Det här kommer vi märka av mer och mer tror jag. Och det har vi redan sett i storstäderna. Och nu kommer det hit i Stockholm också och runt om i landet.
immersiva är ju ganska enkelt att köra liksom så, med tanke på att det är projektion eller ledväggar. Så konceptuellt är det enkelt att flytta runt. Tittar vi mer, det här har vi också lite exempel på. Ni känner er kanske till exempel Ice Cream Museum i USA. Det finns ett antal sådana jättepopulärt med kör på folk som vill, säger jag, komma in och fota när jag är i strössel. Det är jättekul. Lära sig något om glass? Nej, det gör man inte. Paradox finns ju här i Stockholm också. Det är väl några som har varit där och besökt och kikat. Det är också jättepopulärt. Konkurrerar. Tittar vi mer på teknologisprången, så språnget som är liksom händer och som påverkas av vi som utvecklar utställningar, så är det ju det här med, ska man tro på en teknik som är på gång, så här, ska man våga planera med att den ska in i en utställning som öppnar om 5 år? Ja, jättelätt, jättesvårt. Men liksom det är viktigt att tänka, liksom, för oss får vi ofta krav på så här, men vi måste ha en driftsäker teknik. Det ska liksom gå att administrera för våran tekniker, eller vi kan ha ett enkelt supportavtal. Det måste funka för 1000 besökare i veckan, det får inte gå sönder. Då törs man ju inte hoppa på det där tåget för tidigt. Då blir det bättre att ta den beprövade tekniken och förpacka den lite mer smart. Men den är driftsäker och till låg kostnad. Det där är något vi brottas med ständigt. Och så ropas det kanske på ny teknik, den senaste tekniken. Vi ska väl säga också att, jag tar ett exempel här. Jag tillåter mig att ta ett exempel. Och ni ser det liksom, målgrupperna, väldigt stort spann. Det är från slott till förskola här. Det är Vrakmuseet. Jag kan bara säga, där vi var ju, fick vara med från början där 2016 och 2017. Och då var ju idéerna så här, men vi ska kunna tänka bara göra ett dyk ner så här. VR ska vi ha. Det kommer ju nu. Det blir jättestort. Det ska vi ha. Ja, vi skulle kanske det göra. Så här. Det har vi som vision, som idé. Man måste liksom våga satsa lite utan att man vet om det bär 2021 när det ska öppnas. Så att där var ju många sådana frågor. Liksom, att hur ska vi klara att drifta det här? Hur ska liksom driftsorganisation och så vidare som byggdes upp? Sen kan jag ju bara gladligen konstatera, nu sitter ju Odd här, han får väl verifiera det här så småningom efter pausen tror jag. Men att idag så är det, har vi utökat från 3 stationer till 5 för att det är sånt publiktryck på det här och det är så populärt. Samtidigt så är det här en utmaning för att den tekniken som finns tillgänglig, det är konsumentteknik. Att då ställa in den i en utställning där det ska vara 1000 besökare som står på kö och trycker och använder. Det förstår ni. Det blir utmaning att hitta reservdelar, laga, hålla ordning på det. Men jättepopulärt för besökarna. Mm. Det är någonting man måste, det tror jag vi får navigera i mer framåt när det kommer nya produkter ihop med nya teknologier. Och respekt för det arbetet. Så det är, man vill inte chansa här. Men samtidigt så fortsätter ju utvecklingen starkt och det gäller att förstå möjligheterna, våga gå in och testa i tidigt skede. Testa. Så att man kan välja rätt vägar. Klockan rullar ju på. Och det här med liksom AI, det har inte ens kommit in på vad det kommer påverka för utställningarna. Massor, troligtvis, tror jag. Men också så är det fysiska rummet är ju fysiskt också. Så att det är klart, vi vill ju vara där och känna och prata med varandra och diskutera. Få till de här lärande samtalen emellan oss. Men vi tror att det här kommer att väcka nya frågor vi kommer att få jobba med de närmaste åren. Det handlar ju mycket om integritet och etik. Jag vet inte om ni känner till de här exemplen med The Next Rembrandt till exempel. Där man har tagit in 100-tals konstverk eller verk av honom. Och sen så har AI-algoritmen, vem som än har gjort den, har räknat ut, så här kommer ju nästa verk att se ut om det hade kommit ett. Ja, intressant, kul. Eller likadant så Dali live i Florida. Där kan man interagera och prata med honom live. Han kan ta en selfie på dig och honom. Det känns som han är där. För att de har tagit en skådespelare, skannat av ansiktet, alla punkterna och rör honom och hans tal är där.
känns otroligt autentiskt. Det kan man också säga, ja, kanske. Och då kan man liksom fundera lite, ska man ha ett samtal med Astrid? Hur ställer man sig till det? Lite så här, ja, kanske inte. Eller var är rättigheterna? Vem bestämmer hur hon svarar? Jag tror det här kommer bli en viktig faktiskt boll att jobba med framöver för museer, för utställningarna. Hur långt törs vi använda det här då för att inte nalla på trovärdigheten som vi pratat om också? Okej, vi tänker så här, vi har pratat, fått reda på lite idag om besökarnas utveckling, konsumtion. De är födda i det digitala landskapet, sociala, det är liksom telefonen en del av viktigaste organet på kroppen och så vidare. Hur liksom möter vi dem framåt? Det är ju världens bästa fråga givetvis. Inget svar, men vi tror hos oss som håller på att jobba med det hela tiden. Vi kommer fortsätta och liksom jobba med människan, alltså testa, diskutera, få till samtalen i utställningen, lära sig och leka och ha kul, alltså edutainment, den kommer fortsätta. Det tror jag liksom är nära människans behov och beteenden utan att vi har forskat på det. Men vi ser det. Jag tror det kan finnas viss stöd också. Så. Tittar man en annan sak, hur påverkar det här hur vi organiserar och dramatiserar besöket i utställningen, alltså de nya beteendena i vad vi än kallar det, nya målgrupperna, yngre som har kommit upp i det digitala. Ja, vi måste kanske tänka mer på den här dramaturgiska kurvan. Vi kanske måste leverera på ett annat sätt här. Skjuta ut snabbare kickar kanske, eller inte. Eller hur vi pauserar utställningen. Det här är något som vi tänker på och liksom tar med oss in. Sen jobbar vi givetvis med fokusgrupper och så vidare för att stämma av det här. Men det här är en rätt stor fråga tycker vi som vi liksom måste lösa för varje utställning på rätt sätt. Sen en annan sak som vi tror kommer omvärderas framåt. Det är liksom en stor sak att säga, men vi tror kommer omvärderas. Och det är platsen och föremålens värde alltså. Vi tror att det kommer liksom, pendeln kommer slå emot digitalt, mycket AI och annat. Så här, och sen så tror vi att den slår tillbaks. Den kommer vara åt bägge håll förresten. Men liksom, vi kommer vilja besöka platsen där det hände. Se föremålet, det riktiga, autentiska. För liksom, vi får nog kanske ett tag av det immersiva rummet som är digitalt. Som sköljer över oss på olika sätt. Säkert olika för olika målgrupper givetvis. Men vi tror den här, det här ger en möjlighet för platsen och föremålen att ta för sig, tror vi här, i den omvärderingen. Till exempel Astrids barndomshem i Näs, Vimmerby. Att liksom gå på den grusgången där hon gick som liten flicka och få gå in i köket och höra berättelsen från när hon var där på julafton varje år. Det liksom blir lite sån här känsla och så kan man gå in i utställningen och ta till sig mer. Det går inte att göra någon annanstans än just vid gården Näs. Det går inte i Göteborg eller i Västerås på samma sätt. Även om det är ett jättehärligt immersivt upplevelse som finns där. Så att det är något vi tror på. Det finns bara ett äkta exemplar som sagt och det finns bara en plats där det händer. Och lite mer tid ser jag här. Det är bra. Något ytterligare som vi tycker och jobbar mycket med och vi pratat om idag också, det är ju hållbarhet. Hur gör vi tillsammans för att liksom komma mitt i prick på den här kartan med liten påverkan? Och vad vi tror det är att vi behöver ett verktyg. Vi behöver liksom en målbild över hur stor miljöbelastning har den här utställningen. I förhållande till något annat. Alltså ha en index, en skala, ett mätsystem. Och jag vet att det finns de som jobbar delvis med det här lite idag. Och jag tror det är precis dit vi behöver komma. Det tror i alla fall vi hos oss. Har vi en sån så har vi något att jobba emot som blir tydligt och visuellt. Som kanske sitter då vid utställningens ingång. Precis som det gör i hus när man går in. Hur stor är energianvändningen här? Det är jättetydligt.
Så att det tror vi, någon sån modell vore bra. Liksom. Då vet vi vart är vi på väg. Vi ska in i den där lilla, liten påverkan. Vi är på en trea kanske nu, eller lite utanför. Rätt så bra. Vi kan bli ännu bättre tillsammans. Och det här är både från uppdragsgivare och den som jobbar. Liksom hela spektrat ska känna till det. Avslutningsvis så lyfter jag det igen då med, och jag tror också kommer vara viktigt här med dels AI, digitalt, samhällets utveckling. Och det att vi måste jobba med att slå vakt och stärka det som är så bra som lyftes tidigare idag. Alltså förtroendet och trovärdigheten för utställningar och museer. Det tror jag är otroligt viktigt. Och vara förståndiga när vi tar nya teknologier i drift och i bruk. Så vi inte rusar på bara för att det här är ju skitkul. Nej, det är skitkul om vi har fortsatt bra trovärdighet och förtroende. Där är jag framme. Så.